Tja! Idag så är det graduation och jag ska snart till skolan för vi ska äta senior breakfast som ni också får vara på. Sen ska vi ha så här rehearsal och sen så åker vi hem och sen så blir det graduation. Och jag är så taggad, klockan 7 ikväll. Jag hann inte sätta på min mascara för att jag måste dra nu med Noah till skolan. Vänta där i typ en timme. Så jag satte på mascara när jag är där. För senior breakfast är klockan 9. Klockan är just nu 10:08. Så ja. Vi ses när vi kommer till skolan. I don't want to sound like this. Hey. Hey, should I go up to Sammy's face and go like this? He'll just sit there and be like this. Watch this. Watch this. Are you excited to graduate? Sua, are you excited to graduate? He's German. Julius Finn Augustus. Augustus. Yeah, he's okay. Just nu har vi haft rehearsal. Jag, det var jättekrångligt, men jag kom in i skolan igen för en lärare var helt dum huvud. Nu sitter jag här med Miss Rice. Hon gick nyss. Hon kommer tillbaka snart. Och jag ska filma saker till yearbook. Det är det jag gör nu. Jag försöker hitta en skjuts hem. Behöver sova. Klockan 11. Och klockan 7. Nej, klockan 6 ska jag vara tillbaka här. Och då ska vi ta själva studenten. Skitbra. Alltså, åh, jag är taggad. Jag är skittaggad. Teaching here or not yeah, teaching here? Yeah, teaching at CCA. And, oh my god. And oh, your least favorite thing. Okay. Miss Rice hade med sig lite M&M som jag sitter och äter. Okej, jag har helt glömt att filma, men nu är jag helt klar. Här är min klänning. Och vi har jättebråttom nu. Och, så vi vill ha en bra parkering typ. Så, ja, nu ska vi dra. Okej, nu kommer Carmen ta över och filma när jag går på studenten. Så, hejdå. Nolan Robert Shorty, Davis Allen Dawson, Paige Elizabeth DeHaan, Haley Brianna Donahue, Nellie Miriam Ransom, Grace Ritchie, and it is my great honor to present to you the Clear Creek Urbana High School graduating class of 2019. It was so hard. High school was so hard. Oh my god. Oh my god. Oh! That was not my forehead. You looked like. Help me, Zoe! Hold it! Oh my gosh, that looks good, Nelly. Ooh, thank you. Ooh. Hey. Alltså, nu är jag hemma. Jag har tagit bort allt mitt smink. Alltså, jag har inte tagit bort allt för att jag orkar inte. Jag är helt slut. Jag är så trött. Det har varit en riktigt lång dag.
Och jag ska bara gå och sova nu. Det har varit väldigt roligt i alla fall. Och sjuk upplevelse. Alltså det var riktigt mäktigt. Och jag är så glad att jag har gjort det här året. Det är inte över än dock, men jag är så glad. Ja, men nu ska jag sova i alla fall. Och hoppas att ni tyckte om den här videon. Hoppas att den blev bra. Och förlåt att jag inte har filmat så. Alltså det är väldigt svårt. För jag gör ju saker. Jag vill inte filma allt, för jag vill ju leva i nuet också. Så allt blev inte filmat såklart. Och det kan ha varit väldigt hoppigt i den här vloggen. Men jag hoppas att den blev bra ändå. Och det kommer vara väldigt kul att se tillbaka på den här vloggen i framtiden. Jag ska sova nu. Godnatt. Puss.